Hej och välkomna till RUM, Riksförbundet Unga Musikanters intervjuserie Fråga Proffsen. En serie på 10 delar där vi intervjuar intressanta och inspirerande människor inom kulturvärlden. Jag heter Petter Ströbeck och är själv RUM-medlem och går just nu musikutbildningen på Södra Latin. Idag ska vi intervjua Annika Granlund, blåsaren, slagverkaren, sångerskan och kapellmästaren. Välkommen till RUM Frågar Proffsen. Hej Annika Granlund. Hej Petter. Vad heter du? Ströbeck var det? Ströbeck, ja. Välkomna till Fråga Proffsen. Tack så mycket. Jag måste börja med att fråga var du kommer ifrån. Vilken del av Sverige? Jag är född och uppvuxen i Västerbotten. Utanför Umeå i en liten kommun som heter Vännäs. Där jag bodde tills jag var 16 år. Sen har jag bott en massa i Skellefteå också. Min släkt kommer från Skellefteå. Så Västerbotten är liksom hemtrakter. Det var där jag växte upp. Ja, det var kul. Men Umeå säger du, det är en kulturstad. Är det det som har präglat dig eller är det något helt annat som... Jag tänker, är det någonting... Alltså med att det började med musik, tänker jag, och sånt. Hur jag började... Alltså Umeå är ju en... Jag kan tänka mig att vi bodde i närheten av Umeå på grund av att det är en väldigt trevlig kulturstad. Det får man ju säga. Men jag har ju vuxit upp i en familj som håller på med musik. Hela familjen. Pappa var kommunal musikledare, heter det väl. Alltså rektor för kommunala musikskolan. Och hade orkestrar och sådär. Ja. Och sen har jag 2 äldre systrar som håller på med musik och jobbar med musik och sådär. Så det var det... Hela familjen har pysslat med musik sedan jag var barn. Ja. Så det har alltid varit liksom en helt naturlig del av min tillvaro, skulle jag säga. Ja. Men vet du vad vi gör då? Då tar vi den första videofrågan från en medlem. Och den kommer här. Hej Annika. Caroline heter jag. Jag är 21 och kommer från Lycksele. Jag har sett att du spelar många instrument och jag skulle vilja höra vilket var ditt första. Hej Caroline var det, va? Lycksele är fint, där har varit mycket. Mitt första instrument var blockflöjt var det ju förstås. För att jag spelade i kommunala musikskolan och i andra klass så fick man börja med blockflöjt. Så det var mitt allra första instrument. Men sen i 3:an när man fick välja instrument, då valde jag trumpet. Så det har jag spelat sedan jag gick i 3:an. Gud vad kul. Jag har spelat trumpet i ett halvår nu, kan jag ju säga. Och så jag har väl lite koll på det instrumentet. Men varför valde du just trumpet? Ja, men av någon konstig anledning så har jag alltid, och jag har fortfarande, en jättekärlek till brassinstrument. Det är som att det slår an mitt musikaliska hjärta på ett alldeles särskilt vis. Och då är det liksom även så här valthorn har jag tyckt mycket om ända sedan jag var ett litet barn. Så fort det var liksom, du vet, så alla tv-serier man såg på tv med Kejan och grejer. Så fort det kom valthorn och trumpeter så höll jag på att trilla av stolen. Så att, och jag minns också jättetydligt, kommer jag ihåg, det gick en tv-serie som hette Onedin-linjen faktiskt när jag var liten. Och den har ett jättefint introtema som är skrivet av en rysk kompositör som heter Chachaturian, som har ju gjort jättefin musik. Och där är det där mäktiga, det handlar om ett skepp på havet och grejer. Och i det där mäktiga så minns jag brasset jättetydligt. Och jag minns också att när jag såg den där så bara, jag ska spela trumpet. Ja. Men jag ville lite spela oboe faktiskt. Oj, okay. Ja. Och det har du inte lärt dig i efterhand, eller? Nej, jag lånade hem en oboe ett tag. Alltså bara några dagar. För pappa hade nyckel till kommunala musikskolan när jag var liten. Så jag jobbade, så jag åkte dit och fick låna en oboe ett tag. Men det kändes inte som någonting som jag skulle liksom kunna så här behärska lite enkelt och snabbt. Ja. Väldigt... Alltså, det lär man sig inte på en dag.
Nej, Eller det gör man ju något instrument såklart. Men nej. Nej. Jag fattar så grejen. Ja. Jo, men du är också sångare och sångpedagog. Var det någonsin en tanke att du liksom, trumpeten är ett sätt för mig att komma eller gå vidare och bli musikalisk allmänt? Eller var det liksom i början, de första 10 åren eller något sånt, att det var bara trumpet och att du inte ville korsa vägarna mellan sång och trumpet, tänker jag? Ja, just det. Ja, men jag tror inte att jag tänkte så. Jag tror att när jag var barn, då var det nog mera bara helt själv. Musik var så självklart på något vis. Det fanns liksom alltid, det stod ett piano där man satt och sjöng och spelade. Och pappa var så här, men nu har vi en spelning, vi ska få spela där. Kom och sjung några låtar. Liksom, vad ska vi ha för låtar? Och man övade hemma och vi sjöng tillsammans och spelade tillsammans. Så att när jag var liten hade jag nog egentligen inte någon vidare plan. Utan det var bara så här, det är klart att jag ska spela det här. Jag älskar det här och nu sitter jag och sjunger för att jag älskar det. Och det är liksom inga konstigheter. Ja. Det är bara något man gör. Ja. Men sen när jag började plugga musik, det var väl då måste man ju välja inriktning. Och för ett tag ville jag ju spela klassisk trumpet. Ja. Det var egentligen det jag ville först. Men jag ville inte sjunga klassisk musik. Okay. Jag är ju liksom lite så här spretig eller bred, beroende på hur man ser det. Så då var jag tvungen att välja lite grann hur jag ville profilera mig som musiker om jag skulle jobba med det. Och sen har jag ju kunnat i efterhand ta tillbaks trumpeten och ta tillbaks liksom instrument och grejer som jag har haft med mig sedan barndom. Ja. Men vad var det som fick dig liksom testa på andra instrument? Jag måste fråga först, vilka andra instrument kan du? För jag fattar det som att det är många. Ja, men kan. Ja, men kan du ta fram kan ta fram och spela någonting? Ja, men kanske. I mitt jobb så spelar jag ju oftast då. Jag sjunger ju då förstås. Jag är sångerska. Jag är utbildad sångerska till och med. Där har jag liksom poäng. Och sen spelar jag ofta trumpet, såklart. Det gör jag ju nästan alltid, skulle jag säga. Och sen har jag ofta med mig althornet också. Som är ju jätteanvändbart. Och spelar man trumpet så är det ju inte så jättestort munstycke. Det går ju faktiskt ganska bra att spela althorn för en trumpetare. Med ambisen funkar det ju jättebra att växla mellan. Och sen så spelar jag ju mycket, alltså oftast är det ju slagverk och grejer. Okay. Trummor har jag spelat någon gång också med produktion. Och sen spelar jag keyboard och piano ibland om det behövs liksom i ett sammanhang. Men liksom, egentligen, jag brukar se det som så, det har jag också så här på senare år. Jag tycker ju om instrument, jag tycker om musik och jag ser inte som att det är jag nödvändigtvis som presterar när det ska spelas ett instrument, utan det är mer så här skulle vi ha haft det här ljudet, vi vill ha det här soundet, vem kan göra det? Ja, men jag testar. Och blir funkar att jag gör det, då gör jag det, annars får någon annan göra det. Och så inte med det. Ja, det var en skön approach. Men hur övar du alla instrument? Med tanke på att det är så många och att med tanke på trumpet att det är väldigt viktigt med övning där och med sång också. Hur gör du? Hur du övar? Övar du alla instrument varje dag? Eller Nej. Alltså, och då, det är ju inte heller så att jag ser dem som mina huvudinstrument som jag behöver. Utan trumpet måste man ju öva på, så är det bara. För att det är så mycket muskler. Så att det går ju typ inte att spela trumpet om man inte håller uppe sina muskler. Alltså ambisen. Så det behöver jag ju hålla uppe liksom och öva på. Och sångmässigt så tror jag också, jag sjunger ju hela tiden. Nej, men du vet, det är också något som kommer väldigt naturligt. Så att det vill egentligen, jag ställer mig inte ofta i ett rum och övar sång nu för tiden. Okay. Det händer faktiskt någon gång att jag får lust till det. Liksom att jag så här, eller jag sätter mig ner vid pianot och ska så här, testa någon låt, eller att jag sitter i bilen. Men annars övar jag inför en spelning på de andra grejerna. Det är så här, nu har jag pianogrejer eller nu har jag trumgrejer. Då övar jag på det. Ja. Men vi har en till videofråga från en medlem. Och den kommer här. Shoot.
Hej Annika, jag heter Hedvig och kommer från Kalmar. Och jag undrar bara, vad är ditt tidigaste musikminne? Hej Hedvig från Kalmar. Oj, då måste jag tänka. Alltså jag kommer ihåg... Jag har ju några tidiga... Min största musikupplevelse som jag kommer ihåg, då var jag kanske 8 tror jag. Då hade jag en riktig sån här, verkligen 7 eller 8. För det första, men det var inte det första. För det tidigaste, det minns jag att jag satt med i våran stereobänk och så satt jag med lurar och satte på LP-skivan så här, och lyssnade på Lilla Lasse går och gråter. Borta är hans fiskarebåt. Ja. Jag tror det är Alice Tegnér, är det väl? Är det inte det? Ja, men det låter jag tror det. rätt. Ja, det är Barnvisa i moll. Och den var så sorglig. Ja. Och jag minns, jag lyssnade på den där om och om igen och tyckte att det var så sentimentalt och sorgligt och vackert. Men sen så upptäckte jag ju Michael Jackson när jag var 7 eller 8 år. Och då hade min pappa, som gillade Quincy Jones, för pappa var jazzmusiker. Ja. Han hade slängt några singlar med från Thriller i våran stereobänk och inte visat mig dem. Och så sätter jag på dem och tar på lurarna och bara trillar av stolen. Ja. Och då gick jag ut till garaget och skällde ut min pappa för att han inte hade visat mig. För att han hade slängt det största som gjorts i musikväg. Ja. Så det var 2 så här fina barndomsminnen. Ja. Musik. Ja, jag tror jag också lyssnade, det var nog första gången, alltså 8 år ungefär med Michael Jackson. Det känns som att det är allas, precis vid 8 år att det börjar. Det är bra också, det är bra. Ja, det är väldigt bra. Ja, det är bra. Men jag tänker, vilka människor har du jobbat med nyligen i musik som man kanske känner igen, tänker jag? Ja, nyligen har jag jobbat med Magnus Uggla nu i ett par år. Just det. Ja. Och gjort 2 produktioner. Och sen har jag gjort Allsång på Skansen. Jag har gjort nu några somrar. Det blir nu i sommar igen. Och sen Håkan Hellström. Som ju skulle ha varit på Ullevi också nu i sommar. Men som har flyttat. Klart. Så annat. Och vad gjorde jag innan det? Var det Tommy Körberg har jag jobbat med också mycket. Jo, och sen har jag nyligen gjort... men då var jag inte med och spelade, utan jag har producerat musik till Catwalk, en film som jag har gjort som Glada Hudik-teatern. Och ett projekt när vi åkte till New York. Så det är väl mina nyligaste samarbetsprojekt. Jag tänker, det finns ju också en stor skillnad mellan till exempel Tommy Körberg och Magnus Uggla och Håkan Hellström i genre. Och vad tycker du rent så här, vad tycker du är roligare att göra en Håkan Hellström eller Magnus Uggla som är pop-rock, skulle jag kanske säga det som, eller är det Tommy Körberg som är lite mer en storslagen sångare som men det går inte heller att säga faktiskt. Där är ju jag, det är ju liksom en del av hur jag är som musiker, att jag är bred. Jag älskar att jobba med Magnus Uggla och jag älskar att jobba med Tommy Körberg. Det är liksom på helt olika plan, både musikaliskt och liksom vem jag är i det där. Det är ju jätteolika, men det är liksom, jag tycker så mycket om det, båda två. Och eftersom att de är så olika så kan de inte liksom väga ut varandra heller för mig. Nej. För det är 2 helt liksom skilda grejer. Jo. Och jag älskar att jobba med Håkan Hellström, vill jag också säga förstås. Absolut. Jag vill inte heller vifta. Du älskar alla. Det är absolut. Jag älskar alla. Jag förstår det. Nej, men jag älskar musik, det är det. I så många former. Det är härligt. Bra grejer. Men jag tycker det är dags för en till videofråga. Vad säger du? Ja, det vet. Jag tycker att det är bra. Den kommer här. Hej Annika. Jag heter Jesper och kommer från Öland. Och jag undrar, vad är roligast? Att sjunga eller komponera musik? Hej Jesper. Vilken svår fråga. Det var frågan. Alltså,
Det är roligt på olika sätt. För att när jag sjunger så är jag ju sällan ensam. Oftast så är jag ju tillsammans med andra människor, musicerar tillsammans med folk, vilket ger ju liksom en dimension som är att vi gör någonting tillsammans. Liksom. Så och ofta är det också inför publik. Så att man får liksom en direkt respons på det man gör, och det är härligt och det är roligt och det är liksom i stunden kul. Men att sitta och komponera musik, då kan jag, när jag njuter av det, när jag kommer i ett flow som är kul, liksom jag sitter och arrar någonting, skriver ett arrangemang, då kan jag hamna i det här flowet som är att jag helt tappar tid och rum. Och att det kan gå flera timmar och jag har inte ätit liksom, och inte druckit och ingenting och jag vet inte vad klockan är. För att jag är helt uppslukad. Och det är ju en jättespeciell känsla. Och den kan jag ju liksom inte riktigt få på scenen med folk. Så det är två helt olika... Måste jag välja något? Nej, men jag tyckte det var ett tillräckligt bra svar. Om jag ska vara helt ärlig. Men jag tänkte gå in på det där med att komponera musik också. Jag undrar lite hur du jobbar med det. Är det att du sitter och att du kommer på någonting och skriver ner eller spelar in det snabbt? Eller är det att du verkligen bestämmer nu ska jag göra det här? Eller på vilket sätt jobbar du när du komponerar? Det beror ju på vad det är. Om jag komponerar till mig själv, då har jag inte någon plan innan. Nej, okay. Utan då kan det vara så att jag får en idé till en text, eller jag får en idé till någon melodislinga. Eller att jag bara sätter mig ner. För jag insåg ju för några år sedan att jag är ju liksom jag är ju ett blåsarbarn. Jag är liksom uppvuxen i blåsorkester. Och jag är uppvuxen med sång. Jag är inte jättebra på gitarr. Jag är ganska dålig på gitarr. Och liksom, jag är inte jättebra på piano heller. Nu kan jag ju spela piano. Så jag har suttit och gjort mycket låtar på piano. Men så bara insåg jag, varför gör jag det? Det är ju inte det som är jag. Så nu för tiden när jag gör låtar till mig själv. För det jag insåg då var att jag tog fram musikprogram. Och så tog jag fram liksom, jag lägger upp trumpet, horn, trombon, en harpa. Och så liksom kanske någon lite trummor och grejer och kanske något ljud från något keyboardljud som är lite så här, ja. Och så börjar jag med att tänka arrangemang. Ja. Istället för att sätta mig vid ett ackordsinstrument, för det är egentligen inte det som är jag. Ja. Så gör jag oftast. Men sen kan det ju vara att jag har liksom en beställning. Att någon säger att du ska göra ett arrangemang till den här låten. Och då måste jag utgå ifrån vem det är. Liksom, och så där. Då måste jag ha en plan. Då tänker jag ut en plan. Så här, hur ska vi lyfta det här till? Så det är som en helt annan sak. Blir du någonsin nervös eller någonting? Och hur hanterar du det om du någonsin blir det? Jo, men jag kan bli nervös. Jag blir inte nervös när jag sjunger. När jag ska spela trumpet kan jag bli nervös ibland. För det är ju sån precision. Liksom. Du måste verkligen säga... Ja. Du måste naila det. Och det är inte säkert att du alltid gör det på trumpet. Nej. Så är det. Och du måste dessutom satsa. Annars går det ju jättedåligt. Så där kan det bero på. Om det är svåra grejer på trumpet... Då kan jag bli lite nervös. Eller om det är något liksom instrument som jag inte känner att så här, wow, det här är liksom lite på gränsen till vad jag egentligen... Så här, jag spelade ju trumset med Magnus Uggla under en produktion. Och det är ju liksom inte... Alltså det gör jag ju typ inte så ofta. Jag spelar ju lite trummor liksom. Så att göra det, man sitter liksom på Dramaten och ska räkna in och spela trumset. Då bara, wow, det här känns ju liksom... Då kunde jag vara nervös i början av den produktionen. Och sen så landade ju det i gruppen. Ja, du blev inte nervös efter 150 föreställningar? Nej, då skulle jag nog säga att då var jag nog inte det längre. Nej. Då hade det satt sig i kroppen och kände att men det här har jag nog. Ja. Men som sagt också, oftast är det också så... Det blir ju oftast lite fel ibland. Och det blir inte... Ibland blir det liksom gofar. Och då måste man ju bara kunna skratta åt det och liksom... Så, det var jag, dumstrut. Nu kör vi vidare. Ja.
Och då är det lättare att hantera nervositet om man tänker så också. Att det är så här, det är faktiskt inte hela världen. Nej. Det är bara musik. Ja. Som också är det viktigaste jag vet. Men det är ändå bara musik. Ja, jo. Jag har hört från några uppgifter också att du spelade saxofon på Magnus Uggla-showen. Hur funkar det att bara helt plötsligt köra ett instrument som man aldrig kört förut och bara ställa sig på scen? Ja, precis. Jo, men det var så absurt. Det är ju också saxofon är ju långt från trumpet. Ja. Alltså det är så oerhört långt. Så att när jag fick den frågan, då var det faktiskt så att jag sa att jag vet faktiskt att det var ju inte mycket. Jag skulle spela 8 takter saxofon. Liksom. Och då sa jag att jag vet faktiskt inte om jag kan det. I sådana fall måste vi hyra en sax i 2 veckor och så får jag öva på det i 2 veckor och se hur det låter, liksom, om det blir bra eller inte. Ja. Men det funkar ju faktiskt. Och det var ju helt absurt. Det var ju så att jag började typ gapskratta. Och även Magnus gapskrattade ju när jag höll den där saxofonen i början. Bara för att det kändes så himla främmande. Ja. Men det funkade bra. Men då var jag också lite nervös de första gångerna. Ja. Så jag undrar hur det här ska gå. För man har ingen rutin att falla tillbaks på. Utan det känns som att, wow, nu ska vi se. Ja, jo. Men tänkte du då under 2 veckorna när du bestämde att nu ska jag öva, tänkte du då så här, det här kommer inte gå? Hade du den utgångspunkten eller hade du ändå så här, vet du vad, det här ska bli jättekul? Nej, men jag tänkte mer så här, nu ska vi se, jag lånar hem en och sen testar jag. Och så spelar jag spelar liksom i 2 veckor och ser. Och då, efter 2 veckor då känner man liksom, kommer jag att hinna sätta det här så att det liksom funkar musikaliskt. Så det var mer det, att jag behövde bara tid att så här, jag brukar försöka hålla mig öppen. Jag säger sällan blankt nej innan jag har testat. Men däremot kan det faktiskt vara så. Jag har en kompis som sa, jag var med en gång när du sa jag testar och sen sa du, det går inte. Och då tappade jag hakan. Man sitter och testar och så bara, nej, jag kan faktiskt inte spela shaker och trumpet och det här. Så, nej, det här kommer inte att gå. Liksom. Det blir inte bra. Ja, jo. Men jag brukar försöka hålla mig öppen tills jag testar. Ja, det är kanske därför du kan så många instrument också. Eller kan. Jag är bara... Att du kan lite så. Ja, men jag tänker att man provar och blir det mer, tillför det mer musik än det var innan jag gjorde det, då gör jag det. Tillför det inte mer musik, då skiter vi i det. Mer så, typ. Typ. Tror du att vem som helst skulle kunna göra det här på 2 veckor med saxofonen? Eller tror du att du ändå hade förkunskap? Eller hade du något annat sätt att lära dig det? Typ, fick du privatlektioner, tänker jag? Alltså nog hade jag ju såklart... Det är ju klart att jag har jag har ju mycket ut av att jag spelar blås. Det tror jag. Min syster spelar också saxofon, så jag ringde först och frågade henne, vad tror du? Tror du att det kommer... Så att jag hade ju liksom hållit i en saxofon och jag visste hur det funkade med munstycket. Och så jag visste att jag hade kunnat fick ljud i den. Och sen bara det här med andningen och hur man... Liksom, det har jag ju av blåstrumpetspelandet. Sen tog jag faktiskt en lektion utav en saxofonist. Men alltså så här... Om man övar hårt, jag vill samtidigt peppa folk. Det är klart att man kan spela saxofon. Om man bara hyr en saxofon, vill man, då gör man det ju. Det är det. Ja, men det låter helt så är det ju. Ja. Men jag tänker, är det något instrument du önskar att du kunde spela som du inte har spelat än? Eller, ja, det är det. Och det är ju stråkinstrument. Och där har jag inte... just saxofon kändes lättillgängligt för att pappa var trombonist. Min ena syster spelar valthorn, den andra spelar saxofon, jag spelar trumpet. Jag är liksom uppvuxen med blåsinstrument. Pappa var gitarrist också, och piano har jag spelat och sådär. Men vi har inte riktigt haft någon stråkinstrumentalist i vårans familj. Så det känns så himla främmande, och det skulle vara jätteroligt. Det skulle jag verkligen... Om jag skulle
om jag skulle lägga tid på att lära mig ett nytt instrument nu, då tror jag att det skulle bli fiol, tror jag, eller någon. Ja. Det ska vara väldigt roligt. Ja, det kanske inte är lika... Man kanske inte kan göra det på 2 veckor, tänker jag. Nej, det är ju betydligt längre ifrån. Det är ju liksom inte mitt andningsorgan som ska jobba då och frasera med luft, utan då är det ju liksom det här och det är en helt annan. Ja. Mm. Så Absolut. det tror jag, det fixar jag inte på 2 veckor. Nej. Har du något kommande, som några kommande konserter eller något sånt, i både trumpet eller sång eller vad som helst? Ja, nu under sommaren så är det ju allsången som pågår. Och till hösten så ska jag jobba med Henrik Dorsi, som ska göra en revy på Scalateatern. Ja. Med lite olika människor och ett fint liten orkester som jag ska ingå i. Ja, jättekul. Nu ska vi precis runda av. Har du något sista du vill säga till tittarna eller medlemmarna i rum? Börja spela instrument. Helst blåsinstrument. Jag vill att alla ska spela blåsinstrument. Ja, det vill jag också, absolut. Men då vill jag tacka för oss. Så tack för så hemskt mycket att du ville vara med i Fråga Proffset. Tack för att jag fick vara med. Du får ha en fortsatt trevlig sommar. Vi ses. Ja, men tack detsamma. Jättekul. Tack. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Hej då. Tack för att du varit med oss idag. Vi ses nästa torsdag med en ny intervju. Medans kan du gå in på rum.se och läsa mer om vår verksamhet. Bye bye!